Det här är Äskhultsby. Ett svenskt jordbrukslandskap bevarat i tiden. Äskhult är en unikt välbevarad bymiljö som ger en god bild av hur många västsvenska byar såg ut för ungefär 200 år sedan. Innan de stora skiftesreformerna började förändra och effektivisera det traditionella jordbrukslandskapet. Ja, nu står vi uppe på bytomten här i Äskhultsby. Eller egentligen är det en gårdstomt. Det ligger fyra små gårdar här som ursprungligen är en gård som har funnits åtminstone sedan 1500-talet. Äskhult är belagt i sent 1500-tal, men vi har ju också en massa information här från området som visar att man har bott uppe på den här höjden, odlat marken här i flera tusen år. Vi har fyra gårdar i en liten fyrkant här och de är namngivna efter bönder som fanns här på 1600-1700-talet. Och här nere till vänster har vi Göttas gård och uppe här lite snett upp vänster här har vi Bengts gård. Han bodde granne med Derras, den här gården som vi ser fram här, och Derras betyder faktiskt grannens just. Här går vi in på fjärde gårdens gårdsplan. Det är Jönsas. Boningshuset ligger där. Hela byn med omgivande marker är idag skyddat som kulturreservat och kan besökas under årets alla dagar. De här miljöerna är inte så vanliga i Sverige. Det finns ett antal kulturreservat och andra miljöer som försöker visa dem. Men jag tror att Äskhultsby är den enda platsen där man kan uppleva det i skala 1:1. Det vill säga hela ytan. Hela byn med alla åkrar, alla ängar och utmarken. Där man kan få det i rätt skala. Vi försöker bruka det här med gamla metoder så långt som det är möjligt. Och ett syfte är också att ha de gamla lantraserna som fanns i början på 1800-talet. Så att allting blir så autentiskt som möjligt för upplevelsen, men också för att man ska förstå det gamla. Hur det var förr och vad det är, de gamla kunskaperna. Vi försöker ta upp de gamla kunskaperna. Äskhults tätt samlade och ålderdomliga bebyggelse blev byggnadsminne 1981. Och hela byn med marker är dessutom utpekat som en kulturmiljö av riksintresse. År 1997 bildades naturreservatet Äskhultsby av Länsstyrelsen. Och 2004 blev det ombildat till kulturreservat. Som så ofta är det en persons stora engagemang som har inneburit att rädda olika miljöer till eftervärlden. Och i Äskhults fall var det Nils Brogren. Han lärde känna byn redan som barn och arbetade i över 20 år som tillsyningsman. Och han guidade besökare. Det här är ju en jättegammal väg och det ser man ju på att den är väldigt tydligt skålad. Så att när man går ner här så har man en känsla av att man går i en ränna, nästan som ett dike. Och den här skålningen har ju uppstått genom att människor och djur har gått här under århundraden, kanske årtusenden till och med, och trampat i samma spår. Och så har det eroderat och grävt sig långsamt neråt. Och hålvägar är ju överhuvudtaget en av våra vanligaste fornlämningar. Här är vi omgivna av restaurerade åkrar, museiåkrar, där vi har då i olika omgångar
lagt tillbaka block och sten. Vi har återskapat de gamla indelningarna mellan de olika tegarna, och det har vi gjort med den här gamla kartan från 1825 som utgångspunkt. Så att det här är ju då fyra åkerområden kan man säga på varsin sida om de fyra gårdarna i byn som vi bedriver museijordbruk på nu med plogbruk med häst, och här sås det in då äldre landsorter av korn och havre och lite råg, midsommarråg till exempel. Det högsta där borta, det är ju råg. Och sedan har vi blandsäd här tror jag, havre och korn blandat. Det var den absolut mest typiska grödan, det var det som var vanligast här. Och det var nog för att det var ganska beständigt, eller vad man ska säga, motståndskraftigt mot ogräs. Det här museijordbruket syftar ju inte till att visa de gamla sorterna bara att så här såg de ut och det räcker med att ha dem på en liten plätt, utan vi vill ju i full skala visa hela åkrar med de gamla sädesslagen. När restaureringarna av Äskhults marker inleddes på 90-talet omgavs den unika bebyggelsen av ett ganska alldagligt landskap med modernt brukade åkrar och skog dominerad av granplanteringar. Sedan dess har mycket hänt. På utmarken har skogsplanteringar avverkats för att återskapa ljunghedarna. Igenvuxna slotterkärrar har öppnats och sköts nu åter som slottermark. Åkrar har återfunnit sina småskaliga former med odlingsrösen och stora stenblock. Tamboskapen betar åter i kalvhagen och på utmarken. Den gamla stenmuren är åter en tydlig skiljelinje med slotterängar och åkrar på ena sidan och öppna ljunghedar på den andra. Det är den gamla gränsen mellan inägorna och utmarken. Men när allting var skördat, då släppte man in djuren där så fick de efterbeta. För då kanske betet på utmarken, som det kallas utanför muren, då hade det blivit klent. Och man släppte in djuren då för att beta av inägorna så att det inte var högt gräs där heller inför nästa säsong. Djungeln har kommit väldigt bra här efter restaureringen i denna delen av utmarken i Äskhult. Här växte förr en 30-årig granskog när restaureringen inleddes och området avverkades runt 1997. Så på 25 år så har det här landskapet totalt förändras i hur vi ser på det, från den här granskogen då som växte här nu till en öppen hedmark med mycket ljung. Och ljungen är ju fantastisk på det viset att den klarar sig väldigt länge i en fröbank. Alltså fröna kan överleva i jorden väldigt länge utan att de ruttnar eller så, utan att när de väl sen får chansen att det blir ljust och värme så tar dem och gror under de rätta förutsättningarna, och det är vi väldigt glada för här att det har gått så bra att få tillbaka ljungplantorna i den här återskapade ljungheden i Äskhult. På bytomten finns åter köks- och fruktträdsodlingar. De flesta av växtsorterna har en lokal förankring. Jag började här för 3 år sedan då, med odling av olika typer av tidstypiska grödor. Det är allt från bondbönor och gråärt, gamla grödor till rovor och vitkål, grönkål, potatis. Så det är en mångfald av gamla kulturarvsorter här i kolgårdarna. Här har vi gråärten då. En sort som heter Stäme som jag fick hit från Kulturens Östarp för ett par år sedan. En ganska lågväxt gråärt, och roligt att komma så nära den lokala förankringen i kulturarvsgrödorna som möjligt.
Och här har vi då bondbönan och den är av sorten Solberga uppifrån Bohuslän. Väldigt högväxt men ger bra med skörd. Och nu har kaffestugan varit och skördat av det mesta. De här har vi sparat för utsäde till nästa år då. Jo, men det här kanske ser lite risigt ut, men det är grönkål som har fått stå över vintern. Så här ser grönkål ut andra året. Det är en tvåårig växt då. Kommer den igång väldigt tidigt från en bar stubbe och producerar bladgrönt tidigt som vi använder som tidig sallad. Vi försöker i så lång utsträckning som möjligt att bli självförsörjande på det vi odlar här. Vi är absolut inte där än, men det känns väldigt fint att få servera det som odlas och som har odlats här i Eskult i alla tider. Vi har plockat lite ringblommor här. Vi använder dem till lite dekoration på all mat vi serverar i kaffestugan. Vi torkar bladen och strör som ett strössel. Så har vi dem färska så här. Här i Eskult så driver Kungsbacka kommun idag verksamhet där vi har guidningar, historiska guidningar som berättar om byns historia, om de som levde här en gång i tiden, men också vad vi gör här idag och det som Västkuststiftelsen förvaltar och våra samarbeten. Vi driver också en kaffestuga som vi försöker att använda våra egna odlingar så mycket som möjligt i, serverar närproducerat och mycket grönsaksrikt. Vi försöker ju att göra Eskults historia lite mer tillgänglig här i byn. Vi har byguidningar, vi har också guidningar där vi pratar lite mer om hur man faktiskt levde under 1800-talet. Vi har en del guidningar ute i vårt kulturhistoriska landskap, kolgårdsvandringar, och även en hel del barnaktiviteter för att göra historien lite mer äventyrlig och att man får uppleva en sån här plats även som barn. Eskult levande görs av kommunens verksamhet för att skapa den rätta 1800-talskänslan. Västkuststiftelsens museibönder är på plats året om och arbetar ständigt i markerna för att de ska fortsätta spegla det tidiga 1800-talet vid årets alla tider. Det gamla kulturlandskapets växter och smådjur har reagerat snabbt på de omfattande åtgärderna som har gjorts. Idag finns en anmärkningsvärt rik mångfald av arter i markerna. Som ett titthål genom historien kan man idag uppleva ett kulturlandskap som brukas på traditionellt sätt och ger en unik bild av hur det gamla bondlandskapet såg ut. Byggnadsvården på Eskult utförs av hantverkaren Frank Karlsson. Ja, det som är utmärkande det är ju mesula-konstruktionen i ladorna, vilket betyder att det är en stående stolpe med en klyka i toppen som takåsen vilar på. Och redan vikingarna byggde ju på det viset. Byggnaderna innehåller ju material som vi har testat då med dendroprover. Jag för mig att det var någon bit här som började växa runt digerdöden, va? 1350 var det. Ja. Så att det mesta byggnadsmaterialet produceras på markerna, även stråtaken. Och idag skördas nästa års takhalm på Eskult. Hallands kulturhistoriska museum ansvarar för husens interiörer, vilka har inrätts efter boupptäckningar från slutet av 1700 eller början av 1800-talet. Restaureringen av Eskults marker är ett långsiktigt projekt där markerna öppnas steg för steg. Där man tidigare restaurerade hela markslag är man då upptagen med detaljer på till exempel åkermark och slottrytor.
Nu är vi en del av, ja det är en betesmark, men vi håller på att ska restaurera den till en äng. Vi är i inägomarken i Äskhult. Och intill oss här så har vi en del som är restaurerad sedan 97 och framåt. Som är färdig sidvallsäng. Så i liknande utseende som ängarna såg ut förr i tiden. Och sidvallsäng är ju alltså en fuktig ängsmark som, där man har tagit in hö som foder till djuren. Och sen har vi de torra ängarna också. Och ängsmarken överlag har ju varit jätteviktig för vi hade ju i storleksordningen 10 gånger så mycket ängsmark till hur mycket åker som fanns. Och det är ju så att ju mer ängsmark man hade, desto mer djur kunde man hålla under vintern. Så därför har vi det begreppet äng är åkerns moder. Att hade man mycket ängar kunde man få mycket gödsel och då kunde man också odla lite mer. Ja, här är vi inne i sidvallsängen och här klapsar det lite om fötterna när man går, precis som det ska göra eftersom det är den här fuktiga ängen då som vi står i. Och här har vi också en del stubbskottsalar och det är ju från restaurering av ängen när man har tagit ner alar och sen låtit det komma upp stubbskott från alsocklarna. Vi har ju en liten bäck här i sidvallsängen också och det passar ju väldigt bra eftersom sidvallsängen ligger ju i en lådpunkt i en svacka i terrängen här i Äskhult. Och som ni ser så ringlar den fram genom sidvallsängen mellan stenar och tuvor som formar dess gång här i landskapet. Äskhult var en gång en levande miljö med familjer i 4 gårdar. Och där alla, stora som små, hade olika arbetsuppgifter. Och det ska idag skötas på bara 2 heltidstjänster. Detta har givetvis gjort att en del måste genomföras mer rationellt med moderna metoder. Tanken om ett hållbart brukande och ett cirkulärt kretslopp är en ledstjärna i det dagliga arbetet. Samtidigt är det viktigt att upplevelsen av markerna ska ge besökaren en förståelse för hur ett kulturlandskap kunde se ut förr i världen och i sin rätta skala.